Nu ska vi titta på hur man räknar ut en procentuell förändring när man vet vad en vara kostar från början och när priset sen har ändrats. Och då tar vi ett exempel med en tröja här som förr kostade 599 kronor men nu har sänkts till 399 kronor. Och vi vill alltså veta hur många procent som priset har sänkts med. Och då gör man så här. För att ta reda på sänkningen i procent så räknar man ut prisskillnaden och så dividerar man det med ursprungspriset, alltså det varan kostade från början. Och i det här fallet så blir ju skillnaden då, alltså prisskillnaden, det blir 599 kronor minus 399 kronor och det är 200 kronors prisskillnad då. Och prisskillnaden här sätter vi in 200 delat med ursprungspriset som var 599. Och så slår vi ut det på miniräknaren. För den här blir lite jobbig att räkna i huvudet. 200 delat på 599. Och det är ju då 0,33 ungefär om vi avrundar. 0,33. Men vi vill ha det i procent. Och då blir det ju 33%. Så att den här varan har alltså sänkts med 33%. Priset på en vara kan ju också öka. Och det kan man ju också räkna ut hur många procent det är. Som här har vi ett par byxor som kostar 899 kronor från början. Och sen har det ökat till 999 kronor. Då har priset gått upp och då kanske man vill veta hur många procent har gått upp. Och då gör man på motsvarande sätt. Då tar vi ökningen. Istället för som innan där vi tog sänkningen så är det ökningen. Och det är på samma sätt prisskillnaden delat med ursprungspriset. Och skillnaden. Det är alltså 899 kronor minus 999 kronor minus 899 kronor. Och det är 100 kronors prisskillnad då. Och då skriver vi in det här. Prisskillnad 100. Det är alltså ökningen. Delat med ursprungspriset, det var från början. Det var ju 899. Och då slår vi in det på räknande också. 100 delat med 899. Och det blir ungefär 0,11 då om vi avrundar det. Eller om vi nu vill veta det i procent, för det var ju det jag frågade efter. Så är det 11%. Så att de här byxornas pris har alltså ökat med 11%.